och välkomna till en helt ny video. Idag är säsong 6 här i Fortnite och jag ska göra typ en react-video till det. Förra videon var det många som sa att jag ville göra en till Fortnite-video. Så här, jag gör en till. Så i alla fall, en ny uppdatering har kommit, säsong 6. Jag är så taggad för det här. Snälla. Typ, oh my god. Undrar vad som har hänt med typ... Oh my god, ser ni det? Det var lamaskinnet, teaser 1. Det. Och det är någon hund bakom sig. Wow! Oh my god! De här skinnen ska jag ha. I alla fall, nu kör vi. Säsong 6. Wow! Ja, jag vet. Jag spelar på mobilen, bara tagit upp skärmen på tvn. Åh, oh, wow, wow! Ingen swimming. Okej. Okay. Hoppas jag inte får copyright. Nej, livräddaren. Stackars han. Wow. Oh my god! Lyfts den upp? Okay. Oh my god. Oh. What? Okej. Okay. Det stod något om Wailing Woods och någon typ, jag vet inte vad som kommer hända med bunkern. Battle Pass Promise. Spider där. Hallå på er. Regal Wave. Season 6 Battle Pass. What? Vet du, jag tycker inte hur det är. Vet du, jag köper direkt. Nu har jag det. Battle Pass. Mitt. Det är mitt nu. Så. Reset Tire 6. Den här. Wow. DJ Yonder. Och den Calamity. Det är typ cowboy skinnet. Cowgirl. Bang. Wow. V-box. Se vad som finns. Vad är det? Honesty. Det är en hund. Oh my god, den här är icke battle pass. Det är free battle pass typ. Den här, den är så, den är cool. Och där, speakly clean. Press play. Vad står det? Press play to floss like a boss. Vad är det med? Det här, GG potion. Rätt coolt, det här, crossfire. Rätt så nice. Den här vill jag ha. Vad är det mer? Friend XP. Planger. Hej, kameleont typ. Är den? Och sen den här. Running man. Den ser inte så cool ut faktiskt. Det här är typ Valkyrie. Oh, och den har en loading screen. Den här, glider. Oh, nice. Och sen, oh, vad är det här? It's go time. Varför lägger de till det här? It's go time. Och sen det här skin. Fable, wow. Och sen typ ett monster. Typ black cat. Åh, oh, det här är typ Halloween. Oh my god. De här måste jag typ ha. Och sen den här, 63 annars. Som det är worm fast. Någonting. Och sen typ var det här en hund till. Och det här skinnet. Oh, dusk. Och sen bats typ. Och typ, jag vet inte vad det här är. Drake. Är det han typ? Så cool glider! Oh my god! Och finns det med typ pumpkin nightshade? Och åh, oh, nice backbling! Typ spray. Okej, okay, det här. Flamenco. Jag trodde det skulle vara någon skräckig dans.
Okej, nu kommer jag ta 100 skinnet och jag vet redan vad det är, det är som wolf. Och den typ van. Oj, oj, oj. Oh my god. Hur mycket XP behövs det för den högsta? Den, jag kommer få den högsta. Wow. Oh my god. Vad är det i shoppen? Samma shop. Men, oh my god, de har ändrat allt där. Locker. Åh, man kan ändra den. Stage. Ej. Ej. Ree! Oh my god. Den är så nice. Ändra färg. Typ det här. What? Jag vill köra med DJ. Jag kör typ med Frost. Okej, vad är det här? Pets. Select music. Är det här pet? Nej. Vad är pet? Kan man ha det här typ? I don't know. Music. Jag vet inte vad som har hänt i mappen. Men jag kommer i alla fall spela ett game. Alltså kolla, jag bara står där och vinkar. Så nice det här är. Wow. Det ser helt annorlunda ut. Alltså, jag är så taggad. Okej, vi joinar nu. Vad har hänt med mappen? What? Vad har hänt? Har det hänt något wailing? Det har kommit typ grejer wailing. Någon ny stad? Nej. Det har hänt typ i alla sådana gravitationsfält någonting. Och det... Okej, vi måste om det. Och det här. Wow, någonting kommer hända med mappen, för jag ser inget som har hänt. Alltså, wow, det här skinnet ser också coolt ut. I alla fall, japp. Vad ska jag göra? Jag får massa typ notations. Saker. Så, oh my god, som mappen ser ut. Vet du, jag landar här vid Loot Lake. Wow. Det ser... Vänta, har det hänt någon ny grej typ vid Haunted? Nej, det har blivit ett slott vid Haunted. Det ser ut som ett slott. Minislott vid Haunted Hills. Vet du, ja det är det. Jag tror det är det. Vänta. Vad har hänt med tilter? Nej. Vad är det för något? Vad har hänt med den restaurangen där? Vad har hänt med det huset? Det var bara jag som bogat typ. Eller, vad har hänt? Vet du, jag ska landa här om det är något vapen här typ. Jag landar i den här shoppen typ. Och tar ett vapen. Och ta lite ammo och sticker. Okej. Wow, är det typ något flygande träd där? Sorry för den dåliga kvaliteten. Men. Oh. Och det här var dykarskylten som de satte upp på trailern. Låg batterinivå. Kan man hoppa? Nej. Det är av. Det är två personer som typ... Det är en default där. Jag ska gå till defaulten och döda den. Porta Fortress. Glass. Vad händer om man faller ner här? Jag ska typ... Vet du, jag... Här är defaulten. Hallå, welcome to a Minecraft video. It's me again, Dord Back. Hello. Så bra. Nej, den till default där. Rekt. Okej, vad finns det? Vad är det för lootstone? Ej, den hade legendary scar. Pick up legendary item. Loot Lake finns inte. Det har inget namn.
Wow, den sista, se vad det finns. Shockwave grenade. Det kan jag ta. En till kista. Alltså, oh my god. Jag är så hypad för det här. Är det någon där? Jag tar sånt här. Bolt action. Va? Jag blev snipad i luften. Sån tur den hade. Yokino. Kolla hur snabbt jag kommer levela upp. Jag är redan i level 2. Oh my god. Och här kom alla news. Shadowstones. Så alla kommer vara sådana stenar. Vid Darkness. Season 6 Battle Pass. Är det någon typ? Vad är det här för något? Clementi Challenge. Åh, oh, den yxan. Den är okej. Kan jag fortfarande göra Ragnarök Challengerna? Vad är det här för challenges? Surf chest. Man ska ta... Ja, det är hard. Oh my god. Det här är så... amazing. Alltså, okej. Okay. I alla fall så är det här det som jag har kommit på som finns nu. Rätt så nice i alla fall. Den här tycker jag är nice, den här koftan. I alla fall så... det här var det. Så glöm inte att prenumerera, likea, kommentera. Så ses vi i nästa video. Så hej då!